har vi sett lappen bara, men nu kom den där stora lappen. Här har vi inte läge nu då. Bra räddning av Avalanche. Ja, där är det där. Lite tid på sig. Oj! Här var Lens gör en riktigt bra räddning där på ett bra skott från Fanny Hjelm Rönnlund. Anna Smith samlar upp, Neri skjuter fram i löpningen, tar också avslutet va? Skottet tvingar Nora Abelis till en bra räddning. Men Östersund hinner med. Hon kommer ju ändå runt där och bra räddning av Avalanche som kommer ut i precis rätt sekund. I fjärde minuten gör Malmbacken första byte. Utgår nummer 22 Stina Hedlund och in nummer 11 Ebba Renberg. Lina, Lina Lundström. Touchar foten, så nu ska vi se om hon ska skruva in den här för att få aldrig kvar i nära en gång. Ja, de hade väldigt bra hörna där. Inte riktigt rätt right, skruvat, men... någon match själv, men framförallt har man tittat på hemskt mycket fotboll här. Det här är en klassisk arena och det är riktigt gräs. Det känns på lukten och det känns lite grann på stämningen också, tycker jag, för min egen del åtminstone. Lägger den högt upp, där får ju Victoria Fors. Man nå Anna Jonsson där, men lyckas inte, då kommer det friläge här för nummer 6 i Assi. Ska man göra då 2-0 och det är klara man. Assi gör det byte, in kommer spelare nummer 8, Johanna Olofsson. Ja, oj. Sen kan jag tycka att Nora Abelins. Vi ser här, nu kommer en farligt läge. Det är Nicolina som ska lägga in den här. Hon har varit bra, men där har vi Abelins som lägger, får en näve på den och får bort den. FF springer ut och börjar nästan vara offside där, men oavsett så tar Emily. Det får ju mycket yta där att springa på. Måste man hjälpa henne eller hjälpa till att ta bort henne. Försök ett bra skott där. Men stiltig i spelet. Bra boll där. Fors, bra. Avalanche får ändå tag på den. Avalanche som har kommit in i matchen nu efter den snöpliga. Målet. Men visst är det... Kommer en omställning här med Da Silva som får ett läge där. Gör en liten snygg akrobatisk luftfärd och landar på fötterna.